Konflikten är inte över mellan det ultrakommunistiska Cordovien och det extremkapitalistiska gillet. Och det drar ihop sig till en ny stor sammandragning. Ja, i sommar är det alltså dags för nästa stor live i Krigshjärtakampanjen. Och livet kommer att äga rum vecka 27 i Kopparbo scoutanläggning utanför metropolen Söderberke. Som ni alla säkert vet var den ligger. Krigshjärta är ett live som fokuserar mycket på soldatspel. Vilket innebär allt från stridigheter till lägerspel. Men det finns också utrymme för roller som inte heter strider. Det utöver det så kommer det också ha mycket fokus på kulturspel. Då världen innehåller många olika välutvecklade kulturer. Som alla har sina särdrag, konflikter och annat. Och ingen av oss är arrangör för livet. Men vi kommer ju bägge åka på livet. Men vill du däremot träffa arrangör så kan man göra det antingen på lunchen eller imorgon då det är fika med Krigshjärta-arrangörerna klockan 10.00.